Du har gått rakt in i hösten. Du. Ja, det har jag verkligen. Men det har jag gjort sedan flera veckor tillbaka. Ja, jag låg kvar i sommaren. Jag vägrar. Alltså, ja. Jag hade klänning idag på mig. Ja, men det här fattar inte jag. Alltså, för du har ju verkligen kommit till kontoret med klänning och sommarklädd. Ja. Och jag har på mig långärmad tröja, hoodie och jacka, jeans. Liksom. Men det där är ju inte bra, Evelyn. För att när det sen blir jättekallt på riktigt, då kommer ju du frysa jättemycket. Det är bättre. Jag vet. Du får ju... Men alltså, du vet, jag tror att jag är så jävla redo för den här hösten och vintern, och sen är typ redan deprimerad över att det kommer vara så kallt, så att jag bara typ stänger in mig i mina kalla kläder redan. Nästan typ som en prostitution. Oj, vad heter det? Protest. Jag är prostituerad. Ja. Okej. Okay. Ja. Nej. Men man ska väl, vet du, frysa in vintern. Ja, säkert. Men om det är någonting jag hatar så är det att frysa. Jag tycker så mycket mer om att svettas. Vara för varm. Ja, men jag tycker inte att jag svettas heller. Alltså, men tänk dig nu, antingen du svettas och är för varm eller så fryser du. Då svettas jag långt mycket hellre. Men alltså, det är inte jag fryser ju hellre. För då känner man sig bara, annars känner man sig helt bara... Nej, men jag tycker ju aldrig att det är för varmt heller. Alltså när jag är utomlands och så. Det är väldigt sällan som jag känner att nu blev det varmt, nu måste jag gå och bada. Jag kan ju bara ligga i solen. Ja, I wish. Ja, nej, så att jag... Och jag har sett influencers som bara, nu räcker det. Nu, hösten är inte här än. Tillbaka med alla stickade tröjor, fram med klänningen. Ta bort den nu. Och jag känner bara, nej. Alltså det är över nu. Det är sorgligt, men det är över nu. Alltså idag, när jag skulle gå till gymmet, så var det för första gången jag kände att jag behövde ha någon tjockare tröja på mig. Faktiskt. Och till och med på vägen hem. Jag brukar alltid gå typ utan tröja då, men till och med då hade jag det. Mm. Och förresten, när jag gick hem ifrån gymmet idag, jag berättade ju att det var en tant som skrek på mig. Jag tänkte att jag ska berätta för er nu i podden vad det var som hände. Det var det var ingen jättebig deal egentligen. Men bara, ibland bara undrar man vad människor, alltså är för fel på människor typ. Så att jag går, jag har dig i mina hörlurar på Snapchat. Såhär, för vi pratar ju med varandra på Snapchat och skickar videos till varandra där vi pratar och sånt. Så att jag har dig på typ högsta volym i mina hörlurar. Och jag hör inte att då är det liksom en tant som... jag möter henne vid övergångsstället. Så, och jag kollade inte på henne. Alltså så, men hon har ju tydligen då försökt stanna mig och säga såhär bara... Men du, hallå, typ. Så, och sen, hon sa det väldigt otrevligt. Nej, jag hörde inte henne de första gångerna. Så att, men i alla fall så säger hon sen... Hallå, hoho! Typ såhär, oh yes! Ja, hon bara såhär, jag vill inte... Tant. Ja, jag vill inte skrika hur... Men det lät mycket... Alltså typ såhär, vänta, jag ska säga lite längre från micken. Typ, hoho! Nej men gud. Alltså, fattar du? Alltså hon var arg, det var aggressivt som fan. Så jag bara, oj gud, förlåt. Liksom, jag hörde inte, så tar jag av hörluren för att verkligen visa också att jag hade ju hörlurar på mig. Så ursäkta. Så jag hade ju uppsatt hål, så hon måste ha sett att jag hade hörlurar. Men i alla fall så säger hon då, vet du när brännkyrkan ligger eller något sånt? Eller brännkyrka, jag kommer ihåg vad hon sa. Jag bara, nej, alltså tyvärr. Liksom så. Hon bara, nej. Säger hon. Och sen går hon iväg. Och så börjar hon ropa på någon annan. Så då är det någon annan som också då inte hör. Som jag höll det på sig. Hon, och samma sak där. Huhu! Liksom. Och så hallå! Och verkligen såhär bara. Men hallå! Alltså såhär jätteaggressivt. Jag undrar hur det är att vara gammal. Alltså såhär med tanken på dagens generation. Ja. Och alla de här tekniska prylarna liksom. De måste ju tycka att vi är helt... Jag undrar om hon inte hade någon telefon. För jag kom på den när jag gick därifrån sen. Att jag kunde ju tagit fram kartor. Men när hon är så otrevlig så vill man inte göra det. Nej, man blir ställd också. Ja, jag blev bara så här, what the fuck. Liksom. Men sen såg att hon fick hjälp av någon som tog fram en karta. Lite när jag kollade bak sen. Så det var ändå bra. Men jag hade aldrig velat hjälpa någon som var så skrek. Nej, alltså hon låter ju faktiskt någon som kanske behövde gå till kyrkan. Ja, alltså, verkligen. Få lite... Kanske blir må lite bättre efter ett sånt besök. Ja, verkligen. Men jag kom på en grej också. För du sa att du gick... att du kände för första gången att du behövde ha jacka. Var det idag? Ja, eller tjockare tröja hade jag. Ja, okej. Okay. Men var det tidigt? 8:30 typ. Ja, tidigare än du brukar komma till kontoret. Ja. För jag trodde det. Så, ja. Det är så jävla kallt på morgonen. Och sen, alltså när jag åker till kontoret, då är det fan kallt alltså. Och sen... när jag åker hem, då känner jag ju att jag har lite för mycket kläder på mig. Ja, men det är väldigt kallt på vårt kontor också. Mm. Eller faktiskt. Det är något fel på elementen där. Så de har ju varit och kollat det för att
det. Aha. Jag är trodde fel. Att det var för att det var liksom. Nej, det var fel i hela huset. Det har tydligen fel på elementen. Gud, vad jobbigt för de som bor där då. Ja, verkligen. Så till och med liksom på sommaren är det jättekallt där inne. Ja, alltså, där, men ja. Då är det nästan lite skönt. Ja, då är det jätteskönt. Det är liksom svalkande. Men på vintern, alltså förra vintern, eller varje vinter nu, de vintrarna som vi har varit där. Mina fingrar blir ju som isbitar. Så jag, det blir så kallt att jag kan till slut inte sitta kvar och redigera. Mm. För att de blir så stela ja. Så jag kan inte redigera mer. Det där är fan helt stört. Att det ska vara så. Ja, det är ju inte bra. Nej, det är inte bra. Men man har ju överlevt i alla fall. Jag undrar om inte jag hade vantar på mig någon gång. Till och med så här där inne. För att, alltså, förstår ni då hur kallt det är? Ja, men det är så man får göra. Helt enkelt. Mm, och sitter med varma element och liksom fortfarande sitter och huttrar. Liksom, typ. För det är så kallt. Ja, det är faktiskt illa. Jag tror att det är bra på sommaren. Mm. Alltså, för att jag tror, eller så här, jag tänker att om det är lite kallt så håller man sig mer pigg. Alltså säg att man är trött på jobbet det och det är sant. Varmt. Då blir man ju lite så här sömnig. Men är det kallt, det känns som att kroppen är lite mer alert. Ja, det där är faktiskt sant. Men på vintern när det är kallt hela tiden, då blir man ju för fan utmattad av att frysa istället. Ja, men jag kan dock bli, jag vet att förut när jag jobbade hemifrån så kunde jag, eller även när jag haft kontoret bara, så har jag typ så kunnat fastna i soffan för att jag har frusit. Och så blir det typ att jag tar en filt runt mig och så blir jag lite sömnig för att jag blir så här, jag vet inte, så då kan jag typ somna. Och så blir det så här, fan jag skulle jobba liksom. Ja, det är ju inte bra. Nej, det är inte bra. Men vi kanske ska säga hej och välkomna till. Kan du relatera? Ja, det är fjärde avsnittet. För den här säsongen, det är det. Ja, exakt. Jag vet inte om ni räknar så. Jag räknar så, du räknar inte så. Nej, va? Du räknar det som avsnitt 30. Va? Det var ju det du som gör. Jag räknar ju det som att det är avsnitt 4. Hur kommer i alla fall typ förra säsongen. För jag tror då att då säger jag så här, avsnitt 1, du bara, nej, 11. Nej men gud, typ, nej. Så jag bara, jaha, okej, så då började jag räkna så en nummer istället. Jaha. För att du sa till mig. Nu jag bara, alltså du säger ju 30 någonting. Ja. Nej, okej då. Men det är kul i alla fall att ni är med och lyssnar på oss. Vi är så glada över det. Ja, verkligen. Vi har ju faktiskt tagit in nu, ska börja ta in problem också. Vi har ju glömt bort det. Alltså, så. Så ni får fortsätta skicka in problem bara till våran Insta, så ska vi börja svara också, på dem. Också typ så här, om ni har något tips, eller om ni vill ha tips eller vill ge oss tips, det tar vi jättegärna emot. Ja. Eller om det är något ni vill berätta eller fråga oss om, för att vi vill ju att ni ska känna att det här är någonting vi gör tillsammans med er. Verkligen. Så att vi kan liksom, att det blir våran podd, att vi, att ni känner att ni får vara mer delaktiga, eller så blir mycket delaktiga. Det går, vill ju vi. Precis, och det måste jag säga är jättekul nu, när vi, för vi hade ju en liten paus då över sommaren med podden. Och att komma tillbaka nu och liksom publicera avsnitt varje vecka och få det här bemötandet igen. Att man har liksom mer alltså så här, rutinmässig kontakt med er som lyssnar, det är faktiskt jättemysigt. Det, det känns verkligen kul att vara tillbaka, som att man har lite vänner. Ja, verkligen. På något sätt. Ja, gud ja. Alltså, mina följare är mina kompisar. Så jag har verkligen blivit så bekväm nu på särskilt min YouTube-kanal liksom. Men du börjar, känner jag också att du börjar bli mer. Ja, alltså jag tänkte faktiskt på det idag när jag stod och fixade mig, att från att det här med podden var väldigt mycket så här prestationsångest och stress och så har det gått över till att bli mer och mer en så här trygghetsplats. Ja, men, alltså jag är inte helt trygg och bekväm. Nej. Men fortfarande att det känns, när jag ska åka och podda här med dig, så känns det som att hur ska jag förklara det? Så här, allting runt omkring kan ju vara mycket ibland. Och sen så att komma hit och sätta sig här och podda med dig känns verkligen som en trygg spot typ. Så det är jätteskönt att det har blivit att känna så. Och det är väldigt mycket på grund av er som lyssnar. Att ni har varit så fina. Ja, verkligen. Och snälla och så. Men också, för det vill jag också tacka för alla som har skrivit till mig angående vårt avsnitt som vi släppte. Nu när vi spelar in det här så släppte vi det avsnittet igår. När min syster var med och gästade och pratade. Ja, vi pratade ju lite där om hennes upplevelse, tankar och känslor kring när jag var sjuk. Och jag blir jättetacksam för allt ni skriver. Och också berörd över att det är så många som mår dåligt
Så ja, men jag vill verkligen tacka för att ni är så fina. Det betyder jättemycket för mig. Mm. Du och jag var ju på ett event. Ja. Förra helgen. Ja, det har ju inte vi gjort på väldigt länge. Faktiskt. Nej, alltså det känns som att förr i tiden så var det jättemycket events. Ja. Mm. Det var ju det. Mm. Jocke och Jonna styrde poolfester och events ofta. Och andra hade också mycket events. Och liksom sådär. Men nu har det varit väldigt gles med det. I alla fall som vi har gått på. Ja, det finns och jag har ju så här, men undvikt sådana situationer. För att jag har verkligen tyckt att det är så jobbigt att vara bland folk. Så. Ah, gud, ja. Särskilt då när det är alltså, andra influencers och sånt där. Jag tycker ju typ det är lite... så här, lite läskigt typ. Ja, och så. Så att det har jag liksom tyckt är väldigt, väldigt jobbigt. Och vi, både du och jag kände ju när vi kom dit först att ska vi typ gå? Ja, verkligen. Men sen så lättade det. Och mot slutet så kände jag mig jättebekväm där. Ja, så jag är stolt över oss. Över hur länge vi var där och att vi socialiserade oss och så. Ja. Men vi var nerviga innan vi skulle gå in. Verkligen. Ja. Så, men det, jag kände att det där gav mig väldigt mycket. Tror att det är bra att vi sätter oss lite mer för sånt här. Ja. Alltså att vi inte tackar nej hela tiden. Exakt. Utan att man går. Verkligen, verkligen. Det här arrangerades väl av Moon Agency. Ja. Ja, precis. Så att, men det var faktiskt väldigt ändå bra uppstyrt event. Ja, så att det var nöjd. Väldigt mycket folk där. Ja. Att säga. Ja, det var det faktiskt. Och man fick ju goodie bags och sånt. Mm. Men jag vet inte om det var något fel på min goodiebag. Men vi fick ju olika saker, eller du fick mycket mer grejer i din liksom, det var lite så här konstigt bara. Ja. Men det kanske bara så att det skulle vara olika i dem. Men ja, de kanske stoppade i lite det kanske så här blev fel. För de stod ju framme. Ja, men de stod också framme. Jag tänkte om det är någon som har gått och snott någonting, du vet, ur, eller om någon har gått och, alltså jag vet inte, men i alla fall så jag skiter med, jag är tacksam över det jag fick. Jag erbjöd ju dig ändå. Ja, men jag är jättenöjd, jag kom inte dit för goodiebagen. Alltså så. Nej, det gjorde man ju inte. Utan det var ju liksom, ja, det var spännande. Mm. Det var kul. Ja, men nej, det var kul. Jag också. Jag tror att många har koll på detta, men det finns säkert folk som har missat såklart, att jag var med i en intervju, eller jag gjorde en intervju hos Expressen för nu några veckor sedan, som släpptes ganska nyligen. Så, och den har ju fått extremt mycket reaktioner, så att säga, men mest positiv verkligen. Jag har fått väldigt mycket alltså beröm över den, typ att det var så här både modigt att, och att typ så här att jag är duktig eller så här som står för det jag gör och att jag har väldigt bra svar på allting och sånt och att jag gjorde den bra helt enkelt, och det känns väldigt väldigt kul. Ja, vad skönt. Så att ja, och då var det även radion från Jönköping, för att jag säger ju där i intervjun att jag är från Jönköping. Så att då hörde de av sig och ville göra en intervju med mig då live på radio. Mm. Alltså, det här är så sjukt modigt. Alltså, jag fattar inte. Jag tycker det var så läskigt. Så att jag tänkte först på nej, jag vill inte göra det. Särskilt när typ så här, Jönköping är min gamla stad och, och sånt där. Ja. Och ja, så bara sitter mormor och lyssnar. Liksom. Så här, min familj vet ju vad jag håller på med. Men det kanske är ändå inte någonting som... alltså, som ni har suttit och pratat om i soffan. Liksom. Nej, precis. Så att det, ja. Men i alla fall, jag ställde upp på den där intervjun och är väldigt glad att jag gjorde det. För det är första gången jag gjorde någon sån live i radio. Mm. Och när jag sitter där i samtalet, då, för det var vid telefon, så jag började typ skaka och bli jättenervös. Mm. Men allting bara flöt på. Och jag var verkligen så nöjd efteråt, för jag trodde att jag skulle alltså, typ fastna på orden jättemycket och ha typ så här, sitta och ha svårt att komma på vad jag skulle säga. Men jag tyckte att allt gick väldigt, väldigt bra. Men jag har inte lyssnat på den i efterhand än. Mm. Jag tänkte att du och jag ska lyssna på den, för att du har inte heller hört. Nej. Så att jag tänker att vi lyssnar på den nu. Ja. Hon tjänar miljoner på att sälja sexfilmer och porrbilder på sajten OnlyFans. Det handlar om Josefin Ottosson, 23 år, uppvuxen i Jönköping, men som nu bor i Stockholm. Och som är influencer med flera hundratusen följare på olika sociala medier. Och nu berättar hon i Expressen att hon lever på att göra porr. Josefin Ottosson är med här nu. Hallå Josefin. Hejsan. Du får ta oss lite tillbaka och berätta hur du kommer sig och varför du startade med detta.
Ja, allting började egentligen med att jag fick massa frågor på min Instagram om jag hade OnlyFans typ, eller om jag kunde skaffa OnlyFans. Så att jag gjorde det lite på skämt, alltså bara testade att skapa ett konto, och redan utan att göra någonting på några timmar så hade jag tjänat flera tusen. Så att då ja, kände jag att jag kunde köra lite till. Så att det var väl typ så det började. Jag hade egentligen inte så jättekoll på vad man gjorde på OnlyFans, utan jag bara hade hört om det lite. Så det blev lite spontant. Och hur har det utvecklats nu då under tiden du har hållit på med detta? Ja, jag har hållit på nu i 4 år. Och det började med lite egentligen lättklädda bilder till att det kanske visade brösten. Och sen har det blivit lite mer och mer. Och det är ju liksom av min egna bild då, att jag har känt att det inte har gjort mig någonting, att det har blivit mer och mer. Och hur är det nu då? Vad är det för bilder, typ av bilder du lägger ut? Ja, nu skulle ju nog... Förut hade jag aldrig kallat det porr, liksom. Men nu så är det ju... Det kommer inte undgå att, liksom, att det är ju porr jag gör, liksom. Sexbilder och videos. Men inte bara, det är mycket bara på mig själv. Alltså bilder också och videos på mig själv i... Ja, lite olika miljöer och kläder och sånt. Mm. Du, OnlyFans, det är ju en sajt då som... kritiseras också av många. Vad får du för reaktioner? Jag har väldigt mycket blandat. Många är ju stöttande ändå. Och är så här, bara, men det är din kropp och ditt liv, du får göra vad du vill. Men det är ju en hel del som är jättearga på mig för att jag ska kanske uppmuntra då andra unga tjejer till att göra det här, som sen då kanske hamnar lite fel eller mår dåligt och ångrar sig. Så det har jag fått mycket kritik för, och det är ju verkligen någonting jag säger, att det är ingenting jag rekommenderar. Och jag är ju medveten också om riskerna, och det är ju anledningen till att jag har tjänat de pengarna jag har gjort är ju för att jag har många följare sedan tidigare. Så det går ju inte bara att skaffa ett OnlyFans-konto och så kommer du börja tjäna pengar. Följarna måste ju komma någonstans ifrån. Mm. Liksom. Men om du inte rekommenderar det så att säga till andra, varför, hur motiverar du det här för dig själv då? Ja, jag fattar att det blir så lite dubbelmoral. Men det är ju för att jag själv vet ju om att jag klarar av det här. Jag är tillräckligt stark i det här, och det vet jag. Men jag kan ju inte veta att någon annan inte är det. Därför kan jag inte sitta och säga att jag skulle rekommendera det. För att det är ju någonting som är väldigt vågat, och det är ju, vad säger man, man väldigt sticker ut ur normen. Så att säga, liksom. Och man, det finns ju som sagt stora risker, inkörsport till prostitution är det ju många som ändå säger, och det kan det ju vara. Och det är väl inte jättepopulärt kanske att ha alltså sina nakenbilder på nätet för all framtid. Mm. Vad tänker du om det många... att de kommer att finnas där även om du bestämmer dig för att lägga av? Jag har ju ändå gjort valet att jag är beredd på att det kommer vara så. Men jag har typ svårt att se att det är en så big deal att någon har sett mig naken. Typ. Så här, vad gör det? Och om typ 10 år då, och efter jag har slutat, så känner jag att om jag fortfarande typ får skit för det, eller att folk söker upp mina bilder och typ vänder det mot mig på något sätt, då ligger typ felet hos dem, känner jag. Jag tycker inte att, för mig är det inte en big deal. Du berättar i Expressen också att du tidigare i livet har kämpat mot psykisk ohälsa, varit deprimerad, till och med funderat på att ta ditt liv och sådär. Ja. Polisen Simon Häggström, som jag snackade med här tidigare, säger att det här är klassiskt. Att det handlar om ofta tjejer som har mått dåligt eller mår dåligt, som ger sig in i det här på OnlyFans. Hur ser du på det? Ja, det har jag ju fått väldigt många som har hört av sig till mig och frågat hur jag verkligen mår. Att det här kanske typ är något typ av självskadebeteende eller något sånt. Men jag har alltid gillat typ så här, visat upp, pratat mycket om underkläder, sexleksaker och sånt där på min YouTube-kanal sedan jag var väldigt ung. Så att jag har känt, det har varit väldigt bekvämt för mig den här, att göra lite så, åt det här hållet av content. Liksom. Vad var frågan? Ja, bara hur du mår egentligen, och alltså, hur det påverkar dig att du har mått dåligt tidigare. Ja, nej, men det här har ingenting med det att göra. Mm. Inte medvetet i alla fall, från mitt håll. Så. Utan jag har ju mått dåligt tidigare över andra saker, och i stor del så här, mina kärleksrelationer jag har haft som inte har gått så bra. Så att det här har ingenting med det att göra, anser jag.
i alla fall. Du, jag måste bara fråga dig också, apropå det polisen Simon Häggström säger också, att det är många som far illa av det här, hamnar i prostitution vare sig man vill eller inte, att det här är en modern version av prostitution. Och att man till och med, många blir utsatta för hot och så vidare. Vad är det som gör att du inte kommer att drabbas av de här nackdelarna, så att säga? Det vet man ju aldrig om jag får någon stalker eller så. Det har ju varit någon obehaglig kille, har det varit. Men det är ingenting jag är orolig för, men det är klart att allting kan hända. Men det kan det ju även, jag finns ju på sociala medier. Det har alltid varit killar som har gjort olämpliga saker med mina bara Instagram-bilder eller till mina YouTube-videos. Så att då kan jag lika gärna egentligen ta betalt för det, känner jag ju lite också. Jag har också en väldigt stor gräns för, jag skulle aldrig göra någonting IRL, alltså möta upp någon IRL och sånt. Jag har väldigt svårt att se att jag skulle ta det steget. Inte ens om dina följare, så att säga, vill det eller skulle kräva eller betala dig mer för det, så att säga. Nej, jag har svårt till och med att träffa vänner ibland, för att jag inte gillar att träffa folk. Och jag går ju aldrig på dejt för att jag tycker det är så jobbigt att träffa människor och så. Så att, sen har jag också trott i väldigt stor del, eller 4 år, att jag var asexuell. Så att ha då sex med någon till exempel för motbetalning, det finns inte, alltså jag skulle aldrig någonsin göra det. Spännande att höra dig, Josefin Ottosson, och en annan sida av den här sajten OnlyFans då, där ju många är då. Josefin från Jönköping om den debatterade sajten OnlyFans. Snyggt. Ja, så det var det då. Jävlar. Vad tycker du? Jag tycker att det jag tycker är absolut mest, alltså som sticker ut och som är så starkt i det här, är hur sjukt trygg du är med vad du gör. För det lyser ju igenom det du säger så starkt, att du verkligen, det här är ju någonting som ligger i ditt intresse, som du står för, att du klarar av, tycker om och liksom. Och jag tycker att det är, jag vet inte, men jag tycker att det är uppfriskande på något sätt att höra någon som du, som verkligen har dina motiveringar till varför du gör det. Alltså jag tycker du är skitcool som vågar prata så här. Tack så mycket. Jättebra gjort. Alltså what the fuck, det är ju liksom direkt sänd radio. Ja, jag är faktiskt ändå rätt så nöjd med det där. För att jag hade ju verkligen inte planerat någonting innan. Eller visste inte vilka frågor som skulle komma. Och jag trodde verkligen att jag skulle fucka upp det, men det gjorde jag inte. Nej, gud nej. Och jag tycker att det blir så tydligt, det är så himla du, rakt igenom. Och jag tror att du vinner väldigt mycket på det. Att folk kan ju ha mycket åsikter om OnlyFans. Men att du står så starkt i det och att det är så du. Och du är så trygg i det. Du vinner så mycket på det. Liksom. Och jag som har känt det i flera år nu. Allting du säger blir så rimligt för mig. Även om OnlyFans inte hade varit någonting för mig. Eller som jag heller hade rekommenderat. Så blir det ju en sån självklarhet på något sätt för mig att du gör det och väljer att göra det. Ja. Och du har ju verkligen belägg för allting du säger. Så att, jag tycker du är sjukt stark och sjukt modig. Tack så mycket. Ja, men verkligen. Jag har en sak jag vill prata om. Vad vill du prata om? Jo, så här. Att min mens har ju börjat bli mer regelbunden nu. Ja. Förra gången var den väl en månad sen, va? Eller vad, jag kommer du ihåg? Eller var det 2 månader sen? 2 månader efter, tror jag det var. Det var 2 månader, eller något sånt. Ja, precis. Och nu så skulle jag haft den för 2 veckor sedan. Egentligen om den hade då kommit efter en månad. Ja. Så nu är den 2 veckor sen då. Och för att jag märkte typ för någon vecka sedan att jag trodde verkligen att jag skulle få mens. För att jag började känna det här humöret så som jag har varit de andra gångerna precis innan jag fått mensen. För att jag kände att jag var typ så här lätt irriterad och liksom sånt där. Men i alla fall, den har inte kommit än. Nej. Men dock så har jag så här jättekonstiga flytningar. Aha. Och jag nu börjar tänka typ att det kanske är ägglossning. Jag tänkte att jag ska förklara hur de här flytningarna ser ut och sånt. Så ett varning för lite så här TMI och ifall ni tycker det här är äckligt. Men först bara vill jag säga att det är väl så att under ägglossning kan du också känna av humöret. För då måste det varit det. Men det måste ju också kanske innebära,
jag vet inte ens om jag har haft ägglossning. Jag har nog inte haft det i så fall på väldigt länge. Och om jag har det nu... Du måste ha det för att få mens. Ja, ja. Eller ja, du menar att du inte har haft det på så många år. Nej, precis. För det här, de flytningarna jag har, jag har aldrig haft det på så många år. Jag tror att det här är ett gott tecken. Nu har du inte berättat än hur flytningarna ser ut. Men jag tror att det är ett gott tecken att du märker av att du har det. För jag tror det, för jag googlade någon gång och de beskrevs ungefär så här. Och det är då att jag skulle kunna ta upp alltså en flytning och hålla i den. Liksom, för den är som gelé. Alltså typ så här lös. Eller typ lite så här, men som äggvita. Typ. Om du från ett okokt ägg. Okej. Okay, ja. Så du kan inte kasta det på väggen när det sitter kvar? Jo, typ just det säkert. Mm. Nästan. Jo, men gjorde jag hade det. Det är garanterat. Men så gjorde jag studsbullar från och med nu. Ja, precis. Den hade inte studsat tillbaka. Nej. Flytningar, ägglossning. Vid ägglossningen, när fertiliteten är som högst, kan du få flytningar som liknar äggvita eller är vattniga i konsistensen. Flytningen under den här fasen är klara till färgen, väldigt elastiska och har ett högre vatteninnehåll. Det kallas ibland för äggvitesekret eller äggviteflytningar. Okej, ja, för det är verkligen så. De är... i alla fall. Så det var ju lite intressant. Och det här bara slog mig nu. Eller jag har ju tänkt på det nu när jag började få mensan. Att jag kanske bör ta något. Alltså, jag vill inte börja på preventivmedel. Och nu har ju inte Janes kommit till mig under den här tiden. Jag har haft det här. Men det är ingenting jag har tänkt på. Men det här är någonting jag och han måste börja tänka på. Ja, det som, är det ju. Mm. Annars... Alltså det finns ju människor som har fått. Eller blivit gravida trots att de inte har mens och så. Ja, men jag har ju verkligen trott att jag inte kan få barn. Eftersom att jag aldrig nu inte har tagit på preventivmedel på så många år. Jag har ju ändå haft sex. Alltså. Men det här är jättebra, tror jag. Jag tror att det är jättebra att du märker av att du har flytningar. Även om du inte får din mens så tror jag verkligen... Ja, det är ett gott tecken. Ja, alltså, jag tror verkligen också. Så jag är faktiskt ändå nöjd. Men jag hoppas att min mens kommer snart också. Ja, men jag tror att det är dit det är på väg. Det måste ju vara så. Att det är på väg dit, liksom. Varför man annars ägglossning, liksom? Ja, men precis. Det är klart kommer få mens. Ja. Så det kanske kommer vara en tid nu där det är lite oregelbundet. Och det inte kommer hela vägen. Ja. Mensen, men att det... Precis, det är ändå något. Jag tror att det är på väg åt rätt håll nu. Mm, men jag tror också det känns väldigt bra. Vet du vad, det kanske är nu som det är dags för dig att ta ett sånt där piller som du fick hos sjukhuset. Nej. Som framkallar mens. Jaha. Eftersom du ändå har ägglossning. Nej. Inte? Nej. Skit i det. Allting är bra nu. Okay. Det går ut rätt håll, så jag vill inte spöka till det med något. Mm-hmm. Ja, hur blev det sist du tog det där? Man fick mens, men sen bara nästa månad. Precis. Och det var någon annan som jag pratade med på apoteket som sa att det där typ inte är bra. Liksom. Mm-hmm. Men, så jag vet inte, jag vågar bara inte. Så nu ska jag bara inte ta någonting. Nej. Och jag vill inte börja med preventivmedel. Nej, heller. Jag tycker fan att du ska vänta med preventivmedel. Ja, nu när jag äntligen också börjar få tillbaka. Ja, du ska absolut inte gå på p-piller i att det kanske är anledningen till att den försvann. Ja, nej, han får bara inte komma i mig. Liksom. Ja, eller så får ni ha kondom. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, självklart. Inte uppmuntra till något, att folk blir gravida här utan att de vill. Nej. Nej, och kondom är skitbra. Ja. Jag ska berätta om när min första pojkvän, vi körde alltid med kondom och jag har ju tagit p-piller sedan jag var väldigt ung. Så att det var en gång som vi har sex och så bara sen efteråt så han bara, oj shit. Och jag bara, vadå? Han bara, kondomen sprack. Och jag bara, aha, men det är lugnt, jag tar p-piller. Och han bara, skojar med mig? Så att vi har haft kondom nu, hela den här tiden i onödan. Oh my god, visste inte det. Nej, jag tänkte inte på det. Jag tänkte att han var rädd för könssjukdomar eller något. Ja, men vi har ju bara varit med varandra, liksom. Nej, för och vi skulle med varandra. Ja, nej. Nej, okej. Okay. Inte riktigt. Han hade haft en gång innan, liksom typ så. Men det var ett tag sedan och sen var vi tillsammans ju. Så att vi hade bara med varandra. Nej, men alltså jag tänkte inte på det. Jag trodde ju, man har ju lärt sig i skolan att man ska använda kondom. Ja. Men det är ju egentligen för mest, eller alltså det är ju för könssjukdomar och för att bli gravid, men med sin pojkvän behöver man inte göra det. Så att det här var ju, jag tänkte inte på Nej, det var det. Lite
dålig information där. Ja, men kanske. Så att han var väldigt nöjd efteråt. att vi fick sluta med den. Ja, ja, det är bra. Slapp han lägga pengar på någonting? Ja. Det är helt sjukt egentligen. Alltså visste du att de typ har tagit fram preventivmedel för män, men att marknaden är för dålig för att lansera? Nej. Jag har hört det. Jag kan inte säga att det stämmer. Jag har hört någonting kanske om det, men jag vet inte. Mm. Ja, det är ju sjukt i så fall. Jag tror faktiskt att det finns fina män där ute som hade kunnat välja att ersätta kvinnan. För att det gör... Ja. Alltså, herregud, bipacksedeln, eller vad fan det heter på den där p-piller... grejen. Mm. Alltså, det är ju hur mycket dåliga negativa effekter som helst. Mm. Uppenbarligen. Nog för att man inte vill bli gravid, men man kanske vill bli gravid någon gång. Så det skulle liksom inte ta bort mensen helt. Och det är ju väldigt många som upplever det. Jag tycker det är helt... Det är helt sinnessjukt. Ja. Men åh gud, nej, jag bara kom på en annan grej nu. Skitsamma, vi tar den i ett annat avsnitt. Men jag vill ju höra. Kan inte säga... Jo, men har du hört om det här då? Att de har ju tydligen, så, och de har mig inte på orden nu för att det var ett tag sedan jag hörde om allting det här. Men bilbälten och massa annat ska ju tydligen vara framtaget för män. Och det här är ingenting man har reflekterat över. Men nu när man har börjat... kolla på, alltså, och forska mer kring kvinnor och så kommer man fram till att bilbälten exempelvis och andra grejer inte är lika säkra och lämpade för kvinnor som de är för män. What the fuck, är det sant? Jag vet inte, men och likadant med typ så här tamponger, har du hört om det? Alltså det är ju tydligen inget bra. Att de gjorde för män? Nej, men det är ju gifter i och sånt. Alltså, så här, alltså det är tydligen absolut inte bra att använda tamponger. Jag säger inte att det här är fakta, men det säger Aftonbladet i alla fall. Okej. Okay. De säger också det, men det är, jag vet inte vart de har kommit på det här. Men i vilket fall, det är väldigt mycket som jag har förstått det som att man har börjat inkludera, eller så här, tänka på kvinnor och att man har utgått från män tidigare. Okej, okay, men det är bra att vi är på väg i rätt riktning. Ja, ja, verkligen. Jag pratade med en kompis häromdagen och både hon och jag har ju haft det, eller har det, väldigt, väldigt, väldigt stressigt. Nu har jag ju en liten kort paus från skolan, men annars så jobbar jag ju heltid och pluggar heltid och vi spelar in podd. Och jag är sambo, jag är vän och jag är dotter och allt vad man är, och man ska hinna med att göra allting annat och hinner inte ta hand så mycket om sig själv eller reflektera över sitt eget mående och liksom sånt. Det är liksom, jag blir ju så, har jag mycket så... Tänk inte gasa, bara gasa. Mm. Och alltid när man gör det här så är ju den, om man pratar med någon om det, så är ju den spontana reaktionen att så här, men gud vad duktig du är, det där. Någon kanske säger, det där hade jag aldrig pallat med, eller det där hade jag inte orkat, men gud vad stark du är, gud vad duktig du är, liksom typ så. Och så pratade jag med min kompis då häromdagen och hon berättade om hur hon har det just nu. Mm. Och jag kände bara, nej men alltså, man vill inte ens säga vad duktig du är, eller vad stark du är, eller vad bra jobbat, och det är... si och så långt kvar, håll ut typ. Mm. För att någonstans så vill man inte uppmuntra till det, för att, nej, att liksom, jag vet ju det själv som har haft utmattningsdepression och sådär, att man kör man på och har det så stressigt och fullt upp hela tiden, inte har tid till att ta hand om sig själv, varva ner, stanna upp, det är ju farligt. Alltså såhär, psykiskt sett så är ju det farligt, och får utmattningssyndrom eller utmattningsdepression eller sådana grejer, så det tar ju tid att komma tillbaka. Det är ju en lång återhämtningsperiod liksom. Och då blev jag bara att tänka på det. Vad sjukt det är att man i princip uppmuntrar ett sådant beteende. Det är faktiskt sant. Det här är ingenting jag tänkt på så mycket förut. Nej, utan... och man tar ju, alltså, emot de här kommentarerna och komplimangerna. Att såhär, du kämpar så hårt. Och så fortsätter så... man. Precis, och jag säger inte att det är fel att säga det. För det är klart att är man i en sån rush så kanske det är skönt att få lite bekräftelse på att man är duktig och så. Så jag säger egentligen inte att det är fel. Men jag tycker bara att det är märkligt vart samhället har kommit. Att det någonstans är så vanligt och normalt att stressa sönder på den här nivån. Att man blir kallad duktig istället för att de runt omkring en bara, nej men vänta lite här nu. Mm. Det här är inte hållbart. Du måste tänka på ditt mående. Mm. Det här, det finns ju sådana som säger så också. Ja. Men förstår du vad jag menar? Ja. Kan vi nämna det bara, att hur många timmar hon sover? Ja, 3 timmar. Mm, det är helt sjukt. Mm. Så där, det borde vara olagligt. Typ. Ja. För jag hade aldrig klarat det. Alltså, jag jobbar ju dock vid datorn. Så att när jag har sovit dåligt på natten så kan jag ju ibland, alltså, nästan somna framför datorn. Ja. Eller typ när jag kör bil, att jag känner bli så här. Ja, alltså, det är mycket sånt som är farligt. Och att, så här, det handlar ju i hennes fall då om skola och jobb.
Och att sova 3 timmar för att sen åka upp och köra bil i flera timmar och liksom hålla på, det är inte hållbart. Och man vill ju inte som vän sitta där och bara, gud vad stark du är, gud vad duktig du är och vad du kämpar för ditt mål. För att egentligen så känner man bara, men snälla någon, nej, stopp, vänta lite nu. Måste hitta en annan lösning på den här situationen, för den är inte hållbar. Och går hon sönder längs vägen, eller jag, eller mamma, eller vem det nu kan vara som... Du som sätter på så här, alltså det är ju farligt. Alltså man får ju inte köra sig själv in i väggen på det sättet. Det är ju inte bra. Nej, man blir orolig när man hör sånt. Ja, verkligen. Men ändå säger de flesta svarar så här, gud vad duktig du är. Ja. Det blir för att det är så normalt. Och det blir ju att uppmärksamma beteendet. Och jag tycker inte det är bra. Nej. Även om man vill höra det när man är i det. Om man har bestämt sig för att nu kör jag så här. Men jag tror att det är bra att man... till sina närstående säger det, att så här, nej, alltså nu, det här är inte hållbart. Nej. Tänk på dig själv, liksom, ditt mående. Så det kommer inte funka att hålla på så i längden. Det gör ju bara mer skada än nytta. Alltså risken är ju större att man kraschar än att man inte gör det, i många fall. Ja, men verkligen. Och det är ju, alltså så kan jag ha känt också, att bli och fundera på att så här, men gud, mår jag verkligen bra? Är jag verkligen lycklig? För att man har stressat på i så många år och haft så mycket på sitt bord hela tiden. Mm. Och tappar nästan bort vem man själv är om man bara skulle få vila och ta det lite lugnt. Mm. Alltså så här, ibland så tycker man ju, jag tror att många kan känna igen sig att man kanske inte heller tycker om sig själv. För att man är så stressad och har så mycket att man blir ju förändrad. Man har ju inte ork och energi och motivation och lust till saker. Nej. Man tappar ju allt det. Och då kanske man blir då inte tycka om sig själv. Mm. Och sen har man hållit på så länge att man bara, men kommer jag, är det här jag? Exakt. Kommer jag någonsin må bra, vara mer spontan och lycklig och säga ja till saker och vara motiverad till saker? Eller är jag en negativ person? Är det så här livet kommer vara för mig liksom? Mm. Man glömmer bort vem man var. Eller vem man hade kunnat vara om man faktiskt... mådde bra. Jag fick ta det lite lugnt. Leva i nuet lite grann. Ja. Det är ett dilemma jag har strugglat med en del. Mm. Men det är... Ja. Ja, nej, jag är väldigt glad att jag inte har det så. Ja. Faktiskt. Jag tänker ändå på det ibland. Alltså att jag är väldigt lyckligt lottad. Som kan jobba med det jag gör. Ja, det var en liten inflika det här bara. Kanske att så här... pressa er inte för hårt. Nej. Utan stanna upp och ta det lugnt. Och vad är viktigast här i livet? Att du kör på och kraschar och har en lång väg upp. Eller att du stannar av och saktar ner och håller hela vägen. Liksom. Ja. Jag tycker att skolor borde tänka lite på det. Ja. Också, typ så här, universitetsutbildningar och så. Mm. Man kanske inte kan jobba och plugga samtidigt. Nej, jag hade aldrig klarat av det. Då kanske man ska, och särskilt om det beror på hur ens livssituation ser ut kanske, men det kan ju vara bättre att man förlänger ett halvår eller ett år. Exakt, ta det i saktare takt. Ja, i alla fall att typ möjligheten finns, det kanske det gör, jag vet inte. Jo, men det gör det väl ändå, för typ komvux och sånt, man kan ju välja deltid och heltid och sånt. Ja, men är det så på universitet? Jag vet inte, jag har ingen koll på det tyvärr. Nej, men när man är färdigutbildad så vill man ju liksom inte hamna i... alltså att man hamnar i någon form av dvala av att bara behöva återhämta sig. Precis. Inte kan prestera på en arbetsplatsen när man har jobbat för det i flera år. Liksom. Nej, ja. Exakt. Som sagt så tänkte vi börja ta in lite problem och annat från er följare. Mm-hmm. Så ni får jättegärna alltså bara spamma oss. Vi kommer läsa allt. Kanske inte hinna svara på allt. Men vi kommer ta upp så mycket som möjligt i podden. Yeah. Och här har jag ett problem för dagen. Mm. Så jag läser upp det. Jag har ett problem som ni kan ta upp i podden om ni vill. Jag är 21 år och min uppväxt har inte varit särskilt bra. Mamma var ensamstående med mig. Och ekonomiskt sett var det tufft när jag växte upp. Jag sommarjobbade som barn / ungdom. Men min mamma tog alla pengar. Och även nu i vuxen ålder ber hon... mig om pengar och hota med att ta sitt liv annars för att hon är så missnöjd med sin situation. Hon sa häromdagen att jag som är ung och fräsch borde börja med OnlyFans för att ha råd att hjälpa henne och ha kvar pengar själv. Vad tror ni? Kommer jag kunna tjäna pengar där trots att jag inte är känd sen innan? Kan jag åtminstone tjäna så pass mycket att jag kan ge lite till min mamma? Jag vill egentligen inte att nakenbilder på mig ska finnas på nätet. Man kan inte heller leva med att min mamma har det så tufft ekonomiskt
eller att hon tar sitt liv, känner mig skyldig att hjälpa. Gud, det här var det sjukaste jag har typ. Ja. Usch, för det första, vilken jobbig situation. Jag blir lite så här irriterad på hennes mamma. Mm, ja, för verkligen. Att det är inte hennes ansvar. Alltså, nej, först och främst så alltså, har man ju... Det är ju mamman som väljer att den vill ha barn. Ja. Och det är ju mammans ansvar att ta hand om sitt eget liv. Mm. Och nu är ju den här personen 21, så hon är ju myndig och ansvarig över sitt liv. Mm. Men hon bär ju egentligen inget ansvar för sin mammas liv. Men nej, hon lägger ju verkligen det mot henne. Som att hon skulle ha ansvar över hennes liv. Alltså vilket liv. Ja, det är ju väldigt brutalt. Men undrar ju vad den här mamman jobbar med. Ja, det framgick inte. Om hon inte har något jobb liksom. Och nej, inte anstränger sig. Alltså, då... Jag googlade faktiskt på socialtjänsten. Mm. För att det hör man ju mest i fall med minderåriga barn. Mm. Men tydligen så kan man anmäla någon till socialtjänsten, som jag förstod det. Även om personen är vuxen. Mm-hmm. För jag tänker att den här mamman kanske har bidrag redan. Men något form av stöd och bidrag borde ju samhället kanske erbjuda henne, typ socialen eller vart det nu är man vänder sig. Och jag vet inte om de typ kan ta ett snack med henne om att det inte är dotterns eller sonens ansvar. Liksom. Ja, men precis. Sen förstår jag ju alltså, henne också att man vill hjälpa sin mamma. Alltså jag hade ju också känt så. Men att ens, alltså OnlyFans ska du skita i fullständigt. Mm. Alltså det där är det sista du ska göra. Ska du börja med OnlyFans så ska det vara för att du känner att du själv vill det, för att du tycker det är kul. Och som hon säger här nu att hade inte mått bra av att de här nakenbilderna hade funnits på nätet. Tänk att du aldrig får bort dem. Det finns andra sätt att tjäna pengar. Och jag vet ju av ändå erfarenhet från, man har ju, jag har ju ändå koll på hur mycket andra som har skaffat OnlyFans har tjänat och sånt. Och det är inte mer än på vad du kan få på ett vanligt jobb. Då är det mycket bättre att du lägger den tiden som du hade kunnat lägga på OnlyFans, lägger du på att gå och jobba någon annanstans. För att det kommer inte vara någon skillnad i pengar. Nej, det alltså finns en chans, risk att du inte ens tjänar typ någonting. Eller att det kanske funkar en månad och du tjänar någon tusen lapp. Mm. Så om du, för du måste ju verkligen ha någonstans att marknadsföra det på. Så att det säger bara, alltså det är hemskt att du ens tänker tanken på att göra det. Och jag känner ju liksom verkligen att, tänk hur många det finns som känner så här. För det har ju hänt att folk skriver till mig också och typ behöver pengar och frågar mig om tips och sånt där. Jag säger det varje gång, du ska absolut inte skaffa någon, något sånt när du inte vill det egentligen. Det får inte vara, alltså motiveringen får verkligen inte vara pengar. Nej. För där kan man ju hamna riktigt snett och må ännu sämre än vad man redan gör liksom. Ja. Så att vi avråder dig skarpt från att börja med OnlyFans. Jag förstår verkligen dilemmat med att du vill hjälpa din mamma men samtidigt inte vet hur. Och också vill liksom kunna tänka på dig själv. Jag tänker att en sak som du kan göra är ju om din mamma är öppen för och mottaglig för det, att försöka liksom, alltså finnas till närvarande och vara stöttande. Alltså jag tänker på hennes mående då framförallt. Mm. Där kanske du kan vara något typ av stöd och kanske prata med henne om att ni båda två försöker att dra ner på onödiga kostnader. Exakt. Och sen bara hitta liksom extra jobb för båda två. Ja, nu vet ju inte vi situationen med din mamma, men det hade ju varit bra om hon kunde ha något typ av arbete, om någonting skulle vara möjligt. Ja, men precis. Eller om hon kan få något bidragsstöd någonstans ifrån, om hon är för sjuk för att jobba eller om det är något sånt. Mm, men exakt. Det är ju det. Ja, så alltså på sådana sätt. Mm. Vad kan man mer göra liksom? Jag vet inte. Man kan jag vet kanske inte göra någon... heller. Ja, vi vet som sagt inte om man kan göra en orosanmälan. Annars hade jag gjort en orosanmälan på mamman. Ja. För det låter ju inte bra. Där. Nej, och om att hota med att ta sitt liv egentligen så kan man ju vända barn, sig till psykiatri. Alltså det är, ja, för det, jag tycker det är helt sjukt. Man gör inte så mot sitt barn. Nej, hon är ju vuxen så att hon får ju bestämma själv om hon vill bli inlagd. Mm. Men ibland kan det ju vara det man behöver för att få... Då får hon ju... Alltså om hon nu mår så dåligt att hon på riktigt funderar på att ta sitt liv, så kanske hon bara behöver någon som kontaktar psykiatrin. Ja. Som hon får komma och prata med. Kanske bli inlagd en vecka, få mat och boende där.
Och jag tänker inte bara ekonomiskt då, utan att så här, kunna få slappna av lite och bli omhändertagen. Ja. Typ. Ja, alltså något bättre tips kanske vi inte har. Nej, nu kom vi på att visst, hon bad väl om tips på om OnlyFans hade tjänat pengar. Ja, ja, fast men, jag säger ju så starkt nej där. Ja, så, därför, så precis då får vi ge andra alternativ. Ja. För att det här var ju, jag såg ju ett väldigt stort problem med hela, alltså hela situationen. Ja, verkligen. Det... Så att, ja. Nej, verkligen. Du får jättegärna följa upp. Alltså, ge oss uppföljare, hur du uppdaterar oss, hur det går. Ja, verkligen. Och du är så stark. Mm, verkligen. Som du har slitit. Ja. Alltså både fysiskt och psykiskt med allting det här. Mm. Och att du är också en väldigt fin människa som verkligen bryr dig så mycket om din mamma. Så att du ska ha all eloge för det, verkligen. Mm, ja, verkligen. Vi önskar dig verkligen lycka till. Ja. Och att det löser sig på ett eller annat sätt för er. Att ni får den hjälp och det stöd ni behöver. Och att du kan få må bra också, för det är jätteviktigt i det här. Ja, men verkligen. Så lycka till. Ja, lycka till. Och där har vi avsnitt 38. Ja. Men det här blir bra tycker jag. Och jättekul att vi har med problem igen. Ja, jättekul. Ja, inte alltid roliga problem. Nej, men det är kul men... att kunna så här inkludera er lite mer som sagt. Ja, exakt. Ja. Så, för det var inget kul att höra det här såklart. Men det är roligt att... Ja, jag förstår vad du menar. Jag känner mig dum. Nej, det var jag som var dum. Alla förstår vad du menar. Ja. Vi hade sagt likadant. Mm. Ja. Okej, men då, så här. Då hoppas vi att ni är nöjda med det här avsnittet. Ja, verkligen. Och så får ni ha det så himla, himla bra tills vi ses igen nästa vecka. Yes. Eller hörs. Precis. Ja. Så puss och kram. Puss och kram. Hejdå. Hejdå.